Sminken under ögonen och rufsigt hår. Det får gå. Hej allihopa! Vad roligt och annorlunda och spännande och häftigt det känns att få dyka upp här på Gravid vecka för vecka. Jag är ju supertaggad för det här. Även om det här är såklart en helt ny portal för mig att dyka upp på. Jag har faktiskt inte gjort något liknande förut. Men det gillar ju jag. Jag gillar att göra nya saker. Så hej! Hej allihop! Hej allihop! Jag heter Theodora. Ja? Nej. Jag heter Theodora och jag är 31. Jag fyller 32 snart. Och jag har 3 barn. Leia, Cornelia och Jasper. Och de är 11, 9 och 7. Nu väntar jag en fjärde. Galet. Helt galet. Det här hade jag ju inte bestämt. Förra året, 2018, så hamnade jag i en TV3-produktion. Utav Ensam mamma säker. Och det var faktiskt kompisar till mig som sökte in till mig. Jag ville inte ens det egentligen. Men så tänkte jag, vad fasiken. Vi kör. Vi gör det. Och ska jag vara helt ärlig så tänkte jag att jag går in, jag gör det här och så kommer ingen ändå vara bra. Så att jag kan dissa dem allihop. Men så blev det inte. Anton kom. Och Anton är en väldigt, väldigt speciell man. Och jag hade ju faktiskt mött honom en gång tidigare innan programmet. När jag var ihop med någon annan. Det hände ingenting då med oss när jag mötte honom den gången. Ja, livet rullade på. Och sen så hamnade jag i TV-produktionen. Och då dök han bara upp. Och han sa typ att han såg att jag skulle vara med. Och att då ville han vara där. Han med för att träffa mig. Nu väntar vi i vårt första gemensamma barn. Det är ju faktiskt hans första barn. Men mitt fjärde. Det är ju nästan ett halvt litet fotbollslag. Men det ska bli spännande. Så nu när jag är med i Gravid vecka för vecka så ska ni få följa med mig lite. Fram tills dess att det här lilla barnet kommer. Jag har ju faktiskt inte ens fattat det här riktigt än egentligen. Nej. Och då är jag i vecka 30. Just nu. Men det kanske är så. Det kanske är så att allting bara är så surrealistiskt. Så att man fattar inte. Ibland kan jag titta på mina barn. Som då är 7, 9 och 11 år. Och bara shit. Jag är deras mamma. En gång låg de i min mage. Och jag har liksom format dem. Och de har blivit stora individer. Och jag fattar fortfarande inte. Det är märkligt. Det är ett mirakel att vi har överlevt här, måste jag ju säga. Men det gör man ju. Såklart man gör. Och det är häftigt. Men skitsvårt. Jag har ju levt själv med mina barn väldigt länge. Jag skulle ljuga och säga om jag skulle säga att jag har varit helt själv i 7 år. Jag har varit väldigt mycket själv i 7 år. Framförallt har jag känt mig väldigt mycket själv i 7 år. Jag och mina barns pappa gick isär när min yngsta Jasper var i magen. Så från vecka 20 ungefär så var jag själv. Så att jag fick Jasper ensam. Jag hade med mig en kompis som förlossningsstöd. Och när jag kom hem från BB med min lilla bebis så hade jag en 2-åring och en 4-åring och en nyfödd bebis och själv. Det var en utmaning. Men vi överlevde allihopa. Och alla mår bra idag. Det har ju blivit 3 riktigt härliga skolbarn. Utav de här små individerna som en gång levde själv med sin mamma. Så vi bor i Borås. I den här lägenheten har jag bott med dem sedan Jasper var pytteliten. Anton flyttade hit för ett år sedan. Tanken var väl att vi skulle bo särbo. Han är från Uppsala. Och vi tänkte väl att vi skulle ta hela året, förra året och faktiskt leva särbo. För att se lite hur det blev och hur det utvecklades och sådär. Men det gick inte så bra. Utan
från att vi hade spelat in färdigt med tv och allt där, så tog det 2 månader. Sen hade han sagt upp sig, skaffat ett nytt jobb här och flyttat in här med mig och barnen. Jag stod redo att nu kommer relationskrisen, nu kommer vi få ta oss med många utmaningar. Han går ifrån ett liv själv utan barn och kommer in här i min värld med 3 barn och hämtningar och lämningar och fritidsaktiviteter och syskongräl och kläder överallt. Och hur ska det här gå? Men än så länge har det gått så himla bra. Jag skäms nästan för att säga det, för det har verkligen gått så himla bra. Och jag står fortfarande varje dag och tänker att så här, men idag kanske det kommer, den här veckan så kommer det kanske, nu det krakar. Eller, men nej, det har inte gjort det. Det har faktiskt funkat så himla, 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 himla bra. Och det gör mig så himla lycklig. I våras i alla fall så hade vi pratat mycket om det här med barn. Och vi bestämde väl i alla fall att vi skulle ta ur min stav i armen. Så man ser faktiskt fortfarande exakt vart den satt. Där satt den. Barnmorskan som gjorde det på mig sa, ja men då ser vi dig här snart då. Och jag sa, nej, det lär nog ta sin lilla stund. Jag har genomgått 2 ganska stora livmoderhalsoperationer. Och var väl inte säker på att jag ens kunde. Jag har ju 3. Och egentligen var ju jag ganska nöjd med mina 3 också. Han ville ju så gärna ha barn. Och då kändes det väl som att jag vill inte jag missunna honom. Det här är en sån himla fin kille. Och jag ville se honom bli pappa och få göra det här tillsammans med någon. Det kändes ju väldigt häftigt. Ja, staven åkte ut i alla fall. Och sen så tänkte jag att nu tar det väl 3-4 år kanske. Eller något sådär. 6 dagar senare kräks jag och säger till Anton, antingen så är jag helt sönderstressad eller magsjuk, eller så har du gjort mig gravid. Och han sa, nej, det kan inte vara så. Det kan inte vara så på så kort tid. Veckan efter köpte jag ett graviditetstest som var positivt. Och jag trodde inte på det. Veckan efter köpte vi till. Det var också positivt. 6 dagar! Vi var nog jäkligt kompatibla, tror jag. Så blev det i alla fall. Sen låg jag och kräktes. Från den dagen, i 24 veckor, låg jag och kräktes. Varje dag, varje morgon, varje lunch, varje eftermiddag och varje kväll och varje natt. I 24 veckor. Alltså jag vet att det finns de som gör det här i 40 veckor. Jag är absolut inte värst på något vis, men för mig kom det här som världens chock. För jag har väntat 3 barn och knappt märkt att jag var gravid. Jag har ju varit helt utan några krämpor överhuvudtaget. Och helt plötsligt ler jag och bara kräks och kräks och kräks och kräks och kräks. Jag åkte också på influensa och magsjuka. Då fick man veta att man lever. Om vår relation inte hade prövats redan med tv-inspelningar och kameror och 6 andra killar och allt det, så skedde prövningen där. Jag är glad att vi ändå fick gå igenom det där. För någonstans så känns det som att om Anton fortfarande älskar mig efter det där. Ja, då kommer han fan stå ut med mig mesta, tror jag. Nej, men nu är vi här i alla fall. I vecka 30. Och här är kanonkulan. Man tappar ju byxorna hela tiden. Men här är den. Kolla. Bodo. Vi vet ju faktiskt vad det är i magen. Men mina barn vill inte veta. Så därför har vi hållit det hemligt från press och sånt där. Så att än så länge får ingen annan veta. Men jag och Anton vet. Vi ska faktiskt på ultraljud nästa vecka. Ett sånt här 3D-ultraljud. Eller förhoppningsvis se vår bebis och lite se hur den ser ut i ansiktet. Men sen hoppas jag också få en viktuppskattning. Och kolla att allting ser bra ut. Så det tänker jag att ni ska få följa med mig nästa vecka. Och se hur det går. Jag ska hoppas att de går med på att vi filmar lite. Sen vill jag ju såklart jättegärna att ni se till om det är något speciellt ni skulle vilja se på kanalen. För nu kommer jag ju vara här i 1 vecka. Tills den här bebisen kommer. Så frågor eller önskemål eller allt. Bara in med det. In med det så ska jag läsa alltihopa jag lovar.
så ska vi göra riktigt, riktigt roliga avsnitt här. Hela vägen fram. I mål. Okej, hörni. Tusen, tusen tack för att ni tittar. Och jag hoppas att ni följer med här med genom alla veckor. Så ses vi nästa vecka. Det är gott. Oj, jag slår mig själv. Hej då!